Egentligen upptäcker jag inte bilder förrän jag är på väg tillbaka genom Åke Göranssons utställning på Göteborgs konstmuseum. En knäböjande man som tycks leta efter något på golvet. Jag går närmare och ser att han heter Kristusmålaren söker färg. Inte hans egen titel får jag veta, men väl en rubrik som kunde sättas på hans liv. Skomakarson utbildade sig till frisör, studerade teckning på Hermods. Sen blev det Valands målarskola där han träffade likasinnade, unga konstnärer som liksom han var besatta av färgen. Han bor hemma hos mamma Hanna och det ger ett näraliggande och ofta återkommande motiv. Han kallade färgformen att låta färgen skapa formen. Men ingenting blir någonsin färdigt. Det är bara studier, säger han. Tavlorna kommer sen. Och målar och målar, målar och målar över. Sen sjukdomen. Tuberkulos och nervklänhet. Diagnosen var schizofreni när han togs in på mentalsjukhuset. Och färgen exploderade. Till slut var det som hela han var bara färg. Och in i sjukdomen kallade han sig färgen, styrdes av färgen. Men så skedde det. Alla hans experiment, det som aldrig blev färdigt, hittades i en kökssoffa hemma hos mamma Hanna. Och han fick uppleva sin första stora utställning. Det var som en saga. Plötsligt över en natt sågs han som konstnär med stort K. Och utställningen fick lysande recensioner. Men sjukdomen, tuberkulosen, hade gått för långt. Idag är det 100 år sedan han föddes, 60 år sedan han dog. Göteborgskoloristen Åke Göransson. Nästa gruppen väst.